Hallå, hallå. Hej, hej. Yes. Ny månad, ny bok. Yes. Den här gången så har vi haft lite face i våra liv. Mm. Vi har läst boken Agent of Enchantment. Det här var din bok, Kerstin. Ja, jag har skrivit den. Nej, ja, ja. Nej. Jaha, ja, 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 det var därför du valde den. C.N. Crawford, it's my pseudonym, eller vad det heter. Ja. Ja, det var något par där, va? De är lätt för att säga en scen. Ja, precis. Det är två författare, men jag har faktiskt ingen koll vilka de är. Jag har inte kollat upp. Nej. Så vad jag förstår är det totalt tre författare på den här boken. Jaså, till och med. Ja, men, ja, för jag tror det var sådär, Sean Crawford var ett par. Och sen är det ju Alex Rivera i någon helt annan. Jaha, jag trodde det var mer typ, aha. Att det var liksom... Som jag har förstått det, men jag kan ju ha fel. Alls, så jag vet ingenting. Det var bara att jag kollade mer som typ Charles Newt Crawford. Att typ så trodde jag att det var. Ja, det hade jag också trott. Men så råkade jag komma in på sådär... Ja, länkar med andra böcker utav C.N. Crawford. Och blev sådär, haha, ja. Men källkritik är bra på internet, så... Yes. Det här är vad jag har för mig. FBI-agent. Vad hon nu hette. Jag är jättedålig på namn. Men gud. Ja. Cassandra. Cassandra, yes. Jag bara tänkte, men för tusen, hur kan jag... Herregud. Cassandra, yes. Ja. Liddell. Liddell, just det. Agent Liddell. Ja. Yes. FBI-agent från Amerika som åker till London för att reda upp någon seriemördare. Mördare. Mm. Hon är väl typ, hon är en profiler typ. Precis. Och sen så händer det lite magiska grejer. Det är just. Vad tyckte har alla läst boken? Boken? Har ni läst ut boken? Ja. Ja. Så, jag har läst den andra boken också. För jag tyckte den var jättebra. Nice. Mm. Ja. Och jag har den tredje liggandes i min kö här. Jag har inte börjat. Jag är precis klar med den andra. Gud vad nice. Nej, men jag håller med. Jag gillar verkligen den här boken. Först när man började läsa den. Eller jag lyssnade på ljudboken. Men först när jag började med den så var det lite sådär. Har jag... FBI, lite detektivarbete och sådär typisk sådär början 2000-tals heroin. Det här är väl ungefär vad man har hört så många gånger tidigare. Kan det här vara intressant? Men sen så kommer man in i boken och var sådär, oh, det här är så bra. Det här är precis alldeles lagom mycket. Så jag gillade det. Och tillgång, det är ju jag som valde den här boken och jag tyckte inte om den här boken. Är det så? Jag vet, alltså, jag är så besviken. Och jag vet inte om det är att jag hade liksom en, du vet, det är ju problemet om man kanske har en bild av hur man vill att en bok ska vara. Och sen så är det verkligen inte alls så. Så att jag vet inte, jag har försökt så här analysera liksom. Men jag, nej, jag, det är inte bara att den inte var som jag förväntade mig. Och just att du säger nu att det är tre författare, det förklarar mycket för mig. För jag upplevde den här boken som väldigt kaotisk. Och ja, jag gillade inte beskrivningen. Alltså, det är klart att man får ju hitta på hur man vill att den här fej-världen ska funka och allt så. Det är jättekul, men jag vet inte. Jag gillade inte den här versionen av... jag vet inte hur man säger det på svenska, men alltså, men alltså den här världen, det var inte, jag vet inte, jag tyckte det var... Men kul, vad var det du hade förväntat dig? Och vad var det? Dels så är det ju så att en av mina favoritserier heter ju Alex Croft, som handlar, det är ju Face också, och det är ju, i det här fallet så är det ju, det är ju inte FBI, men det är ju att hon...
Hon är en häxa som har en kraft att prata med döda, fast inte egentligen spöket, utan hon kan resa. Hon har någon så här, du vet, hon är ju en grave witch, det heter den första boken, och att hon typ väcker upp, eller hon, egentligen är det typ som att alla kropp, alltså döda kroppar har minnen i sig, att hon typ väcker upp de här minnena på något sätt. Så det är bara minnena som bara pratar, så hon kan ställa frågor till, de kallas för shades. Och jag tycker det är en väldigt intressant liksom grej. Och sen så är det då folk från, för det är ju kopplat då till fej-världen. Och hon vet det här är i en värld, alltså det är en modern värld, men man vet att det finns fej. Alltså det är inget, att det finns magi och allt det, alltså det här. Så ja. Så det var ju lite det liksom jag hade med mig. Och det var ju absolut inte så här. Men jag vet inte, jag kunde inte riktigt knyta ihop säcken. Och det är väl där vi lite får prata om sen på slutet. För jag började faktiskt läsa om den bara för att se liksom, har jag missat någonting? För jag fattar faktiskt inte riktigt kopplingen till vem som är den här, för det är ju en mördare. När hon kommer på det så bara, I have profiled you all the time. Och jag bara, har jag missat någonting? På vilket sätt var det som tydde att det var? Jag kände, nej, jag fattar inte det här. Och som sagt, jag gillade inte. Och just det här att det bara bytte riktningen plötsligt. Eller jag vet inte vad ni tyckte där, men jag tyckte att först var det liksom ganska tydligt liksom att det är den här mördaren och det vi handlar om. Sen så handlar vi i fejvärlden. Och då bara går vi helt plötsligt bara, nej men nu ska vi åka och rädda någon i något torn. Jag vet inte, jag tyckte det var väldigt kaotiskt. Det passar inte riktigt mig som person. Det är liksom, berättelsen är ju en resa i många olika delar. Alltså, så upplevde jag det. Och att man liksom först pluppas in i den här. Alltså det är ju som en öppning av ett CSI-avsnitt, vilket som helst. Så, ja, nu kommer en utomstycknes FBI-agent och hon går in under tejpen och nu ska vi titta på crime scene. Och, sen så, och hon har ju ingen aning om de här övernaturliga bitarna. Nej. När boken börjar. Så det är verkligen hennes resa. Och när hon hamnar i den här andra världen, att hon behöver hjälp att ta sig därifrån. Så det är den här... Ja, det märks ju att författarna bygger upp ett galleri för en längre historia. För den här personen som de räddar ur fängelset finns ju med i andra boken också. Ja, alltså jag förstår ju det, men det var bara att jag tyckte att, men jag vet inte, det kändes som att det var inte en ordentlig röd linje, eller jag vet inte, jag upplevde det inte så. Alltså jag kände mer att det var, ja, men väldigt mycket världsbygge, men på ett intressant sätt. Det här som Kristina säger, att vi får ju liksom lära känna allting genom hennes ögon. Och då blir det ju sådär, ja, men först får man lära sig liksom vart hon befinner sig i London, i sin karriär. Och sen liksom när hon börjar tassa på magin och upptäcker att hon själv har magi också. Och sen så behöver man antagligen liksom i den här serien veta sådär kopplingen mellan människornas värld med fejvärlden. Så då känns det inte konstigt att faktiskt få en inblick i fejvärlden. Nej, alltså inte det. Det var bara att jag tyckte, och framförallt den där grejen med att vinterdrottningen bara kom in som en liten cool. Alltså det var för mig bara så här, nej. Det var där du satte ner foten. Absolut jag inte ner foten. Nej, alltså kungligheten, det måste vara någon ordning på. Man kan inte bara nej, jag vet inte, jag tyckte det var för kaotiskt. Jag vill ha, det ska vara, här är vinterrekord. Det ska vara ordning och reda. Det var det här när de för de gick ju ganska långt där inne i Trinovatium, eller vad det heter. Och det är liksom, först är det varmt och mysigt och sen blir det svinkallt. Natt och dag och bara gå. Jag menar, man går under en dag och ja. Nej, ja. Ja, det är helt klart en helt... och det är klart att man får hitta på något helt annat, men jag vet inte, jag är väl för bara ordningsam. Jag vill ha det på ett visst sätt. Det är ju en del av liksom storyn. Hela fejvärlden är ju liksom i upp
uppror under den här perioden. Mm. Det har funnits en balans mellan de olika husen som nu liksom fullständigt har slagit undan. Och det är ett hus som tagit över fullständigt. De är på gränsen till krig. Det är liksom all demokrati och all inflytande. Vilka hade tagit över? Det här huset som representeras av den här dödskallen under vatten. Ja, och det var det. Är det typ Dark Fae eller? Ja. De brukar ju säga att det brukar vara ljus, mörker och sen vet du. Det är de som har tagit över, och då finns det ju en kung kvar bara som är kung. Mm. Och han har ju en högre hand, The Ricks. Ja, just det. Så att de andra husen hålls ju liksom förtryckta på något sätt. Så det är ju absolut så att det inte är den traditionella fejvärlden vi ser. Nej. Alltså det finns ju säkert mycket. Jag vet inte, jag tyckte den var svår att liksom följa. Det är många olika lager och mycket olika stories och saker som händer. Ja, och just den grejen att hon säger då att jag förstår den här grejen med okej, han vill ha kaos, men varför började det precis nu med det här kaos? Och det där som du sa nu, det hade inte jag uppfattat överhuvudtaget, att det var ett hus som hade, så det jag känner att det är saker jag har missat som jag på något sätt så gick inte den här boken riktigt in ordentligt. Mycket som jag inte förstod och kunde inte riktigt. Det finns ju lite hintar. När hon är i den här fejbaren och träffar den här Alvin, så pratar hon om att det är 8 olika vapen på väggen, va? Mm-hmm. Nej, många olika. Det räddar ju upp i alla fall. Det är typ, och ett av dem är helt förstört. Sen är det ju också att det här vittnet, va? Hon hade ju en tatuering på armen som hon sedan bränt bort. Det är någonting jag också måste prata om, för det tyckte jag också var väldigt luddigt kring det här kring Gemma. Men förlåt. Fortsätt. Det är ju den deras för det huset som har tagit över. Okej. Okay. Varför började det nu? Ja, alltså det är väl ganska nyligen som den här alltså den här överslaget. Och när du säger det, då kan jag okej. Då fattar jag lite. Det känns som, jag vet inte om det är att jag inte har lyssnat ordentligt, för jag lyssnar ju på den. Men det känns som att jag har missat saker och bara känner, vad är det som händer? Jag fattar ingenting. Det är väl helt sant att det finns väl ingen. Jo, varför väljs det offret ut? Jo, men det är ju på grund av Gemma, tror jag. Precis. Men det förklaras nog inte särskilt bra. Det läggs inte så mycket. Huvudstoryn är absolut inte att lösa det här mordet. Så är det ju. Nej, och det kanske är det att jag var väldigt fokuserad på det. Liksom. Istället för att det här var ett världsbygge, eller vad man ska säga, för att beskriva den. Och sen, vi kan ju komma om vi ska gå i de olika ämnena, eller ska vi bara fortsätta? Jag har mycket att säga. På första intryck än så länge. Eller så. Ja, precis. Sorry. Sandra, du får stoppa oss. Jag tycker det är intressant att höra. Ja. Nej, men alltså, det känns ju som att det är väldigt mycket världsbygge vi har diskuterat. Så är det något mer vi liksom vill ta upp när det kommer till världsbygget, så kan vi ju fortsätta därifrån. Ja, som sagt, det var bara att jag inte riktigt, jag vet inte. Det känns som att jag skulle behöva läsa den här boken igen, för jag känner att jag bara missat massa saker och inte riktigt förstått vad den här världen handlar om, liksom, eller vad det är som händer. Ja, men alltså det jag känner är ju sådär att det är så mycket som händer i boken. Så det är ju inte konstigt om man blir förvirrad. Och jag känner att det är helt okej att inte vara med på allting. För det är så mycket hintar överallt. Så det är inte tanken att man ska fatta allt direkt. Utan det är, och speciellt när det kommer till sådär
detektivböcker, så det är inte meningen att man ska ha koll på vad som händer, utan du ska liksom hela tiden vara lite fundersam över vem är den här, varför gör de så, jag får inte ihop de där trådarna riktigt, men sen i slutet så blir det sådär, aha, big reveal. Och det kändes som att det var väldigt mycket så i den här boken. Men vad är, vad måste jag bara fråga, men vad var det, för som sagt, jag, de här bitarna som ni beskriver var bitar jag kände att jag inte gillade, men vad är det som ni gillade med de bitarna? Att det var väldigt mycket hintar liksom, att det, ja. Alltså jag personligen tyckte nog framförallt om karaktärsalbumet i den här boken. Jag tyckte det var väldigt mycket roliga karaktärer som gjorde och placerade i den här världen, så blev de väldigt intressanta att följa. Och det är till exempel då med Ron och Gabriel. Jag var ju helt inne på att men någon av de här två kommer vara liksom the bad guy liksom. Det var så jag antog det. Det håller jag med om. Det trodde jag ju också. Sen var jag så här, alltså jag tror inte, eller jag vet inte. Men ett tag så trodde jag mer på att det var Gabriel, även om jag inte riktigt kunde. Ja, han kändes lite för. Men det var någon bra. Han är lite för det är liksom än så länge. Jag har läst två böcker. Det är fortfarande så ingen av dem är liksom ond, men det är ju helt klart så att det är en som är nice guy och en som är bad boy. Så är det ju. Men båda två är ju liksom, ingen av dem vill ju henne illa eller någon annan illa, så de är ju väldigt olika. Men han, det var lite så här, han är så snäll så det måste vara något fel här. Så, ja, han har något gömt motiv, det är verkligen så där. Han gör det här av en anledning. Och så visar det sig att liksom, nej! Och det är lite så, den liksom stämningen där när man inte riktigt vet vad man ska lita på som gör det intressant att följa utvecklingen och storyn och då karaktärerna i världen. Så jag tror att det är mycket det jag gillade med boken. Det som gjorde att jag läste den andra boken också, för mig så var huvudstoryn var ju om henne och hennes trauma som man fick höra, alltså med föräldrarna och hela den här backstoryn och vad som egentligen hände och varför. Så att det tyckte jag var en intressant tråd att liksom följa. Det skulle jag säga var huvudtråden. Men allt det andra var liksom medel för att föra den storyn framåt. Så det kanske var att vi fokuserade på olika saker som gör att det blir olika upplevelser. Ja, absolut. Jag gillade ju väldigt mycket magin i boken också. Jag tyckte det var spännande att liksom se hennes magi och hur hon utvecklades i liksom hitta sin magi, men också så där alla märkliga fate trinkets som hon kom över och liksom hur alla andras magi fungerade och också det här liksom att Faye liksom matas av olika mänskliga känslor och sånt. Det gillade jag också. Jag är inte emot det, men samtidigt så tyckte jag att jag vet inte. Det var lite, och jag kan inte förklara, men jag tyckte det kändes lite överväldigande. Alltså jag bara tänker liksom att känslor är ju så. Så jag bara tänker, hur kan det ens fungera? Förlåt, jag övertänker det här. Jag vet, det är som vanligt. Jag måste skärpa mig. Jag ska nog börja medan jag läser. För jag tror att min hjärna är bara så här. Och ifrågasätter typ allt. För jag tyckte det var lite spännande. Just det här, hennes. Också när hon upptäcker att hon har magi. Det förklarar en del saker från hennes historik. Och att hon också behöver liksom ransaka. Eller den här. Jag tycker alltid det är fascinerande när våra huvudkaraktärer måste inse någonting dåligt om sig själva. Sig själv. Ja, just det. Att hon liksom
Hon får kraft av andra människors känslor och rädsla är liksom hennes grej. Mm. Vilket ju kanske inte är det som man önskar att upptäcka om sig själv, att ja, jag gillar när andra människor är rädda. Och sin egen. Och sin egen också, ja precis. Och det var jag i och för sig glad över att det var en liten twist. För i början var jag lite irriterad på henne som karaktär, att hon är så här, nej men jag klarar mig själv. Och jag tänkte så här, alltså, okej, du är FBI och så, men du är en stad du aldrig har varit. Och du, alltså jag tyckte liksom, why? Men när det kom in, då var det så här, okej, hon är en fear junkie liksom. Mm. Eller alltså, hon även själv utsätter sig för det, för att hon... Så att jag, den twisten gillade jag. Mm. Jag tycker det var helt fantastiskt det här att man fick en ursäkt till folks dumma beteende, som du säger. Ja, men lite så. Hon är en fear junkie, så hon söker det. I andra karaktärer hade man varit sådär, du är dum i huvudet, vad gör du? Det finns liksom ingen, utan det är bara typ såhär, ja men jag är så bra. Mm. Liksom, och ingen vet själv, alltså, och så kan det ju vara, men alltså, det är ändå vuxna människor det handlar om, och då tycker jag att man borde ha lite mer så. Men ja, nej men det gillade jag. Den twisten. Mm. Och det är ju fort att man ser nu snart. Jag vill komma in på Ron. Eller är du färdig? Förlåt, jag är så ivrig idag. Jo, men det var... Fast, eller, och jag tänkte egentligen prata om Ron också. Att det är så... Ja. Det är ju, för det är ju ändå en romance-bok. Mm. Och huvud liksom... intresset här är också en fade junkie med lust då. Ja, precis. Väl tillrättalagt så här. Så här ska vi få in jättemycket. Precis. Men det blev ju inget. Det var ju det som var lite också. Men det var ju, ja, alltså, det blev, ja, precis. Det blev ju ingenting mellan dem kanske i den här boken. Nej, men nej. Man fick ändå så typ nästan absolut, ett helt absolut kapitel med sexy times, eftersom det ändå så var, ja men som du säger, det var hennes drömmar, hennes fantasi. Så det var ju väldigt, ja men bra skrivet. för att vara liksom en liten dröm. Mm. Ja, det var ju väldigt, jag tyckte det var ju rätt mycket romance, alltså de kom ju inte liksom till skott så, men det var ju mycket. Ja, alltså absolut, det var ju liksom väldigt mycket sexuella undertoner hela tiden. Absolut, absolut. Men, ja, ja men precis. Och där också sådär, det var en bra ursäkt att få med detta i den här boken, eftersom det känns som att det kanske i andra boken, Kristina vet väl mer eftersom hon har läst vidare, känns det som att det kan bli lite av ett triangeldrama här mellan precis. Och det vet jag ju att du inte är så förtjust i. Eller du var inte där tidigare i alla fall. Ja, men nej, det beror på böcker. Liksom. Många gånger så kan det kännas så forcerat. Men i den här serien så jag tycker jag att det är lite intressant faktiskt. Sen kan man säga så här då. Det som också blir väldigt mycket tydligare. Mycket tydligare. Men det är tydligt i den första boken och det fortsätter i den andra boken. Alltså Rowan gillar ju inte egentligen den här personen. Nej. Han tycker inte om henne. Han dealar med henne för att han är tvungen. Så att det finns liksom inget annat än det som genereras i hans system baserat på vad hon reflekterar. Och Gabriel stör ju sig något fruktansvärt på den här människan. För de träffas i den andra boken. Nice. Det blir lite, alltså det blir ju så här. Hon är typ het på Rowan och Gabriel tycker att han är ett svin. Och liksom, ja. Och hon och Gabriel är mest kompisar. Man får mycket mer bakgrund på Gabriel i den andra boken också. Så han är liksom schysst, men han är inte, det är ingen, det blir aldrig någon romance mellan de två. Än så länge i alla fall. Alltså, hon är väl mer typ att hon tycker att han ser bra ut och alltså, hon nämner ju ändå lite grann att hon typ inte kanske inte attraherad på samma sätt som hon är på Rome, men det är också väldigt så speciellt. Och det var lite där jag skulle komma. Jag tycker inte om Rome. Nej. Som karaktär. Det gör jag inte. Och jag hade liksom lite svårt att greppa. Framförallt, nu fanns det ju så här, han har ju liksom, det är ju någonting med det här att hon är nyckeln till bla bla bla.
det som jag inte riktigt hade förstått då heller. Liksom. Jag bara, jaha, nyckeln till vad du... Som sagt, det känns som att jag har missat mycket. Och jag är inte riktigt säker på, är hon så här attraherad av honom på grund av hans magi? Eller är det något annat? Men, nej, jag, det är det man vill veta. Det är creepy, så känner jag. Och just, och jag gillar, och sen att det är ganska mycket lite så här nästan våldtäkts, alltså det är lite det, i flera tillfällen, och det har jag lite svårt för i böcker. Jag tycker inte att det tycker inte jag är ger upplagt för 60 times, men när det en del verkar tycka det. Jag vet inte, men vad tänker du på då, eller de här i början, och det är flera gånger jag upplever att det är liksom att hon, och sen är, ja, men det är ju det där att framförallt Face då som blir så det bara känns väldigt creepy. Ja, det är mycket masters och det är mycket så här dominans. Ja, men precis, och typ hur de pratar liksom med henne och så, eftersom hon är då en pixie som det heter. Ja, nej, det är ju absolut en ohälsosam kultur där i den här världen också, absolut. Det, och jag menar inte, alltså, eller vad jag menar är att för mig bygger inte det upp sexy time. Och jag vet inte om det är det hon menar heller, men jag vet inte, det är lite så här, ja. Eller hon, de. Jag vet inte hur författaren tänkte, men det kändes ändå liksom som att, som sagt, det är väldigt mycket sexuella undertoner, men en del av de här sexuella undertonerna är lite rapey, om vi säger så då. Men det är väl mycket för att Rowan ska rädda henne från de här grejerna, för det gör han ju varje gång. Ja. Jag tror nog att alla de situationerna så räddar han henne. Ja, första gången så var det ju lite, då var det ju han som planerade. Ja. Men det var aldrig meningen att det skulle gå så långt. Det var inte meningen, nej, men det borde han ju för sig ha tänkt på. Ja. Så jag vet inte. Kunde han inte anställt några människor istället? Han visste inte att han var pixie då, visste han det? Jag tror inte det. Nej, det kanske han inte visste. Mm. Nej, för att han blev typ chockad när hon väl tog i honom. Att då bara, okej, det har du rätt i. Det visste han nog inte. Men då hade det ju varit ännu bättre att anställa människor som ska skrämma upp någon, eller? Ja. Men han kanske inte känner sig. Ja. Det tyckte jag också var lite roligt, att han inte typ vet någonting om människovärlden. Det här är en wheelbarrow. NFO. Precis. What are you gonna do with your wheelbarrow? Ja, ja, just det. Resväskan. Och då hade han ändå liksom, du vet, stakat henne och grejer. Och då tycker jag så här, ja, men borde han inte ha läst på lite mer om människor överhuvudtaget? Kan man ju... Alltså, jag vet inte. Det var lite... Nej, det är inte intressant. Alltså, jag fick inte så mycket rapey vibbar från Rowan. Det är inte från Rowan, men det är alltså, ja, men, boken, inte ja, från Rowan. Så, inte, nej, men från andra personer, speciellt där i hovet och sådär. Men däremot när man får reda på att han faktiskt har stakat henne, då, för innan det så kunde jag vara sådär, okej, men de har bara lite sexy tension och liksom, de får ut något för det. Gud vad härligt. Men när man får reda på den grejen där, då tar det ju en väldigt sådär, Jag trodde ju att jag tänkte liksom i andra fejböcker att fej oftast har det här, de har en speciell mate. Och när de träffar den maten så är det liksom, då bara, då händer det där. Och jag trodde att det var det som var grejen. Men han verkligen tycker ju inte om henne. Men jag vet inte. Jag hoppas ju på, jag gillar ju slow burns. Så jag hoppas ju på att det kan utvecklas någonting mellan dem. Som kan leda till något pretty sådär. Och under tiden så är det ju lite härligt ändå med den här sexy tension. Det var ett tag sedan i alla fall jag läste någon sån bok där jag, där jag gillade spänningen mellan karaktärerna. Jag har ju läst böcker med sexy times i, men det har inte varit liksom samma uppbyggnad som i den här boken. Jag tyckte de fick till det på ett väldigt bra sätt. Ja, det är mycket liksom, man får ju förstå mycket hur de, det blir väldigt tydligt hur
mycket känslor de båda två har som liksom bollas mellan varandra. Mm. Så att det är väldigt, alltså det är väldigt mycket liksom förspel, eller vad man säger. Ja. Som man får vara med och liksom se, även om det inte blir som du har tänkt, och även om inte allt är liksom 100% bara mänskliga känslor, utan att det blir väldigt mycket sån här fejförstärkning också. Ja. Mm. Nej, jag tycker den var väldigt mysig. Så. Det var ju kul i alla fall. För jag tänkte sen när jag läste den, jag bara, åh, jag har valt den här, och sen så bara jag tycker alla att den är skit. Så det var ju kul att ni tyckte den var bra. Ja. Nej, alltså det är... Ja, du är nog den enda som har tyckt att någon bok har varit dålig i år, tror jag. Ja. Det har varit väldigt mycket. Men jag har bara läst tre, men... Ja, jo, men ändå! Ja. Det får man ju säga. Både The Forever Reigns var ju också mycket alltså våld och lite creepy och inte särskilt mycket romance eller liksom känslor så som man fick. Och Atalanta hade jag ju förväntat mig skulle vara mer kärlek, men det var ju mer liksom bara en plot point liksom för att få saker att hända. Men den här är väl den första som verkligen är, man kan beskriva en romance. Så bra val, Kerstin. Ja, bra. För jag som inte... Även om inte du gillar. Nej, men som sagt, nu när du förklarar lite mer för mig, okej, okay, alltså att det är liksom kaos. Som sagt, jag fattar inte. Det känns som att jag behöver läsa det här igen, för jag bara, som sagt, jag hade inte... För då är det lite mer, då förstår jag lite mer. För jag, tyvärr är jag sån. Vilket irriterar mina streamingkompisar. För jag frågasätter allting hela tiden. Men varför? Jag vill veta varför. För annars så kan inte jag liksom gå vidare. Och, tycker du läsa den andra boken? Så det hade jag ju inte tänkt, som sagt. För jag... För jag tror, nu är det svårt. Nu är det alltid svårt när man läser två böcker i tät följd. Vad som är kopplat. För att... Ja, vart efter storyn går så förstår man ju mycket mer hur Rowan och vad heter hon nu igen? Cassandra. Hur de liksom är kopplade och hur den här mördaren är inblandad och även hennes historia också. Liksom allting har en ganska så hård koppling. Alltså det finns väldigt tydliga anledningar till varför Rowan gräver i det här. Och hennes liksom, det är framförallt hennes backstory. För det som lite, och det där är sån här grej som jag kan störa mig på. Så när hon hittar hans anteckningar och hon bara går fullständigt bananas liksom. Det är så här, jag tror inte att det kanske inte finns någon annan anledning. Nej, det är precis. Nej, det kommer för att stalka mig, enda anledningen. Ja, och det var inte sådär bara att han var stalker, utan det är sådär, hon kopplar ju direkt till att du är mördaren, jag ska härifrån. Såhär, nu hoppar vi liksom 14 olika slutledningar. Yep. Det var riktigt väl underbyggt. Men sen så är det också, hon är liksom ensam i en helt annan värld. Just i det läget är hon ju väldigt ensam och väldigt utsatt och trött och säkert hangry också. Så det, ja, alltså, jag hade inte hanterat situationen bättre om jag var hangry. Nej. Det var väl. Nej. Så det finns ju varför bakom. Kul. Ja, för det var fyra böcker i den här serien, va? Ja. För jag läste någon review av den sista och det var så här, gud vilket bra slut. Och jag gillar bra slut. Knyts ihop lite fint på slutet. Vi har precis börjat titta på en tv-serie och där var det så här, sista säsongen är tydligen helt värdelös och inget liksom blir avslutat. Så då blir det så här, ska man verkligen orka titta på det här nu? Ja. Då tappar jag lusten helt och hållet. Men den här känns liksom, fyra böcker, de är inte så långa, de är liksom väldigt underhållande. Om det blir ett tillfredsställande slut dessutom så... Så, absolut. Men jag ska nog, om jag ska läsa om den, ska jag läsa den och inte lyssna på den. För jag tror jag är alldeles för ofokuserad. Som sagt, det händer rätt mycket i mitt liv just nu. Eller som ni vet. Men, ja, det ska vi inte gå in på nu. Men bara att jag är nog lite för ofokuserad. Och jag klarar nog inte riktigt av att lyssna ordentligt. Så om jag ska, då ska jag nog läsa den. Som en
bok istället för att lyssna. Men vi får se. Man ska ju hinna med. Men nästa bok är den jag inte skulle läsa, va? Ja, precis. Eller? Jag tänker inte läsa nästa månads bok. Nej. Nej. Flowers in the attic. Jag bara, nej, det, alltså, det går inte. Jag kunde inte ens läsa den där om den där som alla älskar så mycket med. Någonting dart. Kursen start. Ja, där klarar inte av den. Ja, men det här är lite annorlunda skulle jag säga. Jag var ju sån här, jag är ju född på 70-talet. Så alla läste ju den här liksom, hur gammal kan jag vara när jag läste den boken? 13. Kursen darts. Nej. Nej. Jaha, du har läst den. Okej. Okay. Mm. Det vill jag inte göra. Nej. Men alltså, jag har aldrig hört talas om den här boken. Vadå, var det en bok som var liksom så här, den här ska ni läsa, eller vadå? Ja, det var ju liksom, om man tänker, folk som läste liksom Harlequin-böcker, det här var väldigt mycket liksom, och det var jättemånga så det var väldigt poppis då. Och den är ju inte, alltså Kursen start, då är, där är det ju väldigt mycket, alltså den bygger ju, det är väldigt mycket BDSM i Kursen start. Här, men det är ju det att det är barn, alltså det är ju det att hon är barn. Och jag, just när jag läste den här så hade jag en dotter som var 4 år. Och det liksom börjar ju med liksom, att nu säljer jag min dotter som är 4 år. Och det är liksom för mig, och bara liksom när de beskrev det här, bara, this is the nursery. Alltså då bara, no, det kan inte. Jag mådde så dåligt. Alltså, och jag har fortfarande liksom sådär, när barn far illa så mår jag jättedåligt. Så jag bara kände bara på den beskrivningen att det här kommer jag inte klara av. Sen kanske det är en bra bok, jag vet inte. Men jag vill inte utsätta mig för det, för jag är alldeles för känslig för det. Så, men... Ja, men då ska du nog inte läsa Flowers in the attic heller. Nej, det var det jag menade. Ja, att, om det är barnperspektivet som du som är ditt hjärtefråga här, så ska du inte läsa den. Nej. Nej. Men vad, finns det andra, eller ja, det kan vi prata om sen. Nu är det ju fortfarande live, kom jag på, eller inte live, men nu vart jag nyfiken bara. Yes. Yep. Men, då kan man läsa lite mer FBI istället. Ja, faktiskt. Jag ska nog göra det, och jag ska läsa den istället och ta det lugnt. Och se om jag uppskattar den här bättre. Med lite annat perspektiv då. Ja, för jag tyckte den var så pass bra att jag tänker ju läsa vidare. Det var inga spoilers, utan det var bara... Det var bara bra, för att då kände jag att... saker i den andra boken. Precis, men också att man får lite svar på saker och ting som jag kände att jag inte liksom... Ja, som sagt, jag tyckte inte jag fick något riktigt bra att trådarna knöts ihop, så att ja. Det finns ju mycket trådar i den andra boken, kan jag säga. Men jag kände det också, och ett bra slut i den fjärde ser jag fram emot. Kul. Jag läste ju på Kindle, så det är ju helt det är ju jätteläskigt. Man behöver inte vänta på någonting att man ska Nej, precis. Eller så. Det är bara så här, klick. Nu har jag en andra. Tack. Ja, men, det som är så bra. Jag lyssnade ju på ljudbok på den första. För att jag har märkt i alla fall de senaste månaderna att det är svårt att få saker gjort när man ska sätta sig ner och läsa. Ja, men det är så jag gör också, men jag tänkte för den här boken så känner jag att nu vill jag försöka fokusera lite. Så får det ju andra saker som får läggas in i så fall. Men nu är jag så pepp på att läsa vidare, så jag tänker att jag ska läsa. Eller ja, precis som den Kristina, finns inte liksom, på, Kindle. Men, den finns inte på ljudbok, andra boken, eller vadå? Jo, det finns det säkert, men... Men, ja, okej. Jag är ju sugen på att läsa. Ja, okej. Okay. Mm. Och eftersom jag redan är inne i den här serien så tänker jag att jag ska testa på att inte köra ljudbok. Då är jag med. Och jag kör ju också Kindle. Det är det bästa. Och man behöver inte oroa sig för klåfingriga döttrar som river i böckerna heller. Bara fördelar. Precis.
Vad mer har vi för tankar kring boken? Vi har pratat lite generellt, världsbygge. Vi har varit inne på Rowan och Cassandra. Är det några andra karaktärer? Det är ju den här personen som de räddade. Men jag, som sagt, jag fattar inte ens vem hon var. Så jag vet inte. Det känns som att jag inte riktigt... Och sen har vi mördaren då förstås. Men det, som sagt, jag kände också så här, jag fattar ingenting. Personen som de räddade nu. Hon som var i Tapirborgen. Hon som var förrädaren, eller vad man ska säga. Liksom, var anklagad för att vara förrädare. Följer med i nästa bok. Stod ut ur fängelset, ja. Precis, ja. Jag tänkte att det var någon som mördade dem efter. Men, ja, precis, nej, ja. Men hon är ju inte med så mycket i den här boken. Hon gör väl inte någonting. Men mördaren är ju lite intressant. Det är den här, det är liksom Faye som gömmer sig här. Men som också verkar ha levt väldigt länge i människovärlden för att komma, eller har... Ja, hon är polischef liksom. Ja, precis. Men frågan är, men har han tagit över någon annan person? Eller är det han har varit, liksom har gjort hela den där karriären? Det vet jag inte. Spännande. Fast han vet ju i alla fall mycket om, till skillnad då från Ron som inte vet typ någonting om. Han vet hur man använder en telefon och en pistol. Och en pistol och... Exakt, exakt. Men ja. Ja, nej men alltså jag vet ju att han var lite bufflig även på polisstationen, men där i början så var det så mycket poliser, så jag plockade inte riktigt ut honom som någon specifik. Jag heller. Alla var jättestora och starka och så långa killar. Tjuriga över att det kommer in en amerikansk FBI och ska lägga sig i. Det var liksom den bilden överhuvudtaget jag fick av poliserna, liksom, att ingen tyckte om att hon var där. Och ingen ens visste att hon skulle vara där från samma dag, vilket jag tycker också är lite konstigt. Men, ja. Det är lite så. Mm. Precis. Den enda som var okej med henne var det var ju Gabriel. Och tjejen, the technician eller vad man ska säga. Oj, henne har jag helt glömt av. Nej, men det är hon, det är inte så mycket, det är bara att jag kommer ihåg att the only one who smiled at me was... Ja, just det. Nu så. Ja, men det är helt enkelt mördare, man ser ju inte, man får inte särskilt bra bild av honom, men den personen är inte med så mycket. Nej. Hon använder, så här, han, för jag vet inte om, det kanske var en sån detalj som du missade, Kerstin, att han säger så här: jag lovar att ersätta alla utgifter du har för mat. Ge mig ett kvitto bara, så ersätter jag dig. Och det är ju det som gör att hon får makt över honom på slutet. För hon slänger typ ett kvitto på honom. Så här, jag bara 2 pund för en kaffe som jag köpte. Och han bara, nej, jag får det. Och då bara, ha, du bröt ett löfte. Va? Ja. Det är så bra. Det är verkligen så. Det har jag ingen minne av överhuvudtaget. I öppningsscenen när de fightas i kyrkan. Jaha. Så säger hon så här: nu har jag honom på golvet och nu har jag makt över honom för att, ja, på grund av sådana här grejer. Okay. Ja, men som sagt, jag tror att, ärligt talat, min hjärna, det har verkligen bara så här, tagit in vissa detaljer och vissa inte. Så ja, jag måste nog läsa om den här boken och se om min bild ändras eller hur det blir. Men... Antingen det, eller så får du fortsätta med bok nummer 2 och bara liksom se vad du kopplar och vad som gör dig mer förvirrad. Jag vet inte. Men det känns som att jag missat så mycket grejer. Små spännande detaljer som liksom blir viktiga sen, och saker som man tror är viktiga är sen inte alls viktiga. Och det, nej. Den är lite lurig så. Det håller jag helt med om. Ja, och det tycker jag är uppfriskande, för i andra böcker så är det så tydligt. Ja, men liksom, de här karaktärerna är så pass stora, så det måste vara någon utav dem som är mördaren. Men här har hon introducerat så himla mycket karaktärer, så vissa gömmer sig där i skymundan. Men hon säger att som att hon visste redan från början att den här chief inspector
att han vad var det? Hon sa leder, obsessed by fear eller någonting, som att hon redan tyckte det innan. Och det var så här, när beskrev de att han var... Nej, men det gör jag inte. Det som att hon menar är att hon profilar mördaren. Mördaren, aha, är en person som gillar när folk är rädda. Det är en person, ja, som är ute. Det är så menar. Det är en person som, ja, vad är det nu? Och alla de visar sig att stämma på den här personen, även om han förstås försöker gömma det när han är polischef. Ja, precis, precis. Men när hon liksom får se hans riktiga jag, då är det verkligen så här, alla mina gissningar stämmer. Ja, det du är det menar. Som jag provade. Så att, nej, hon hade ju ingen aning om att det var polischefen. Men däremot... Nej, okej. Mm. För den face som han är stämmer inte på alla de här karaktärsdragen som hon sa att mördaren har. Precis. Så jag tror att det är det hon menar. Eller jag måste ju säga att han är ganska bra om just det där att han vet ju att han har fucked up att lämna sitt DNA på platsen. Och det tycker jag är ganska intressant. Att det märker man ju ingenting på honom. Att det skulle vara något problem. Eller alltså att han på något sätt försöker skymma undan det eller någonting. Men DNA kommer ju tillbaka som typ fel. Ja, precis. Och han kanske bara tycker att det är inget problem. Nej, utan han bara skäller ut den där. Ja. Ja. För det är ju ett väldigt brett persongalleri med mycket karaktärer i, men det har vi ju sagt liksom. Ja. Precis. Vill vi prata någonting mer om slutet? Nej, som sagt, jag kände att det inte knöts ihop riktigt för mig. Men som sagt, vi får se om jag... nej, det är ju verkligen ett slut som har lite lösa trådar. Ja. Man får ju reda på vem som är mördaren, absolut. Men det är ju inte... Det är väldigt mycket liksom kring världen som man känner att man inte riktigt förstår. Mm. Och framförallt så var ju de lösa trådarna runt hennes bakgrund som gjorde att jag läste den andra också. Ja, jag förstår. För jag kände ändå så... Ja, alltså jag vet ju att jag hade själva tanken när jag hade läst färdigt boken att det här var ett bra liksom slut. Det är liksom den här storyn som är i den här boken har gjort sitt slut, men det finns så pass mycket trådar kvar att man kan köra vidare liksom i den här serien. För det finns fler frågor att avsluta. Så jag var väldigt nöjd med slutet. Hade jag inte varit nyfiken på att uppleva mer i den här världen, eller som Kristina, att liksom måste veta hennes bakgrund, så hade jag kunnat släppa den här serien där, om jag hade känt mig bara nöjd med en bok i den här serien. Men jag är jättepepp på att läsa vidare. Men då känns det som att vi är lite färdiga med den här boken. Jag tyckte det var bra val, Kerstin. Ja, vad bra. Du får gärna välja fler böcker. Alltså det är ju kul ändå. Alltså jag tycker det är nästan roligare när inte alla är så här, det här var så bra. Jag tycker det är roligt att få lite olika bilder. Och som sagt att man faktiskt har olika perspektiv när man läser en bok. Och varför man då upplever den olika. Så det, jag tycker bara att det är intressant. Jag håller med. Det är roligt att bolla med er, tycker jag. Ja. Så kul. Och ni är inte med nästa månad då? Nej. Men då kör vi Flowers in the Attic, Virginia Andrews. Så vi får se om... Men du ska läsa i alla fall, Sandra, eller? Alltså jag har inte riktigt kollat upp vad det här är för bok, känner jag. Nej. Och jag gillar... Linnea är ju nästan aldrig med, men liksom varför hon har valt den... Om hon inte har läst. Hon valde det för att den är en klassiker. Och alltså det är den ju. Men varför hon har valt det? Ja, spännande. Och jag gillar ju lite sådär. Hon är ju lite av en akademiker. Alltså, hon tänker lite akademiskt, upplever jag, när hon väljer böcker. Alltså att, men här ska vi lära oss någonting av. Eller det här är liksom en klassiker. Som man bör ha läst. Precis, men lite så.
Jag tror att det är. Hon är ju lite både och, för hon är ju också den här som vill ha den där mans kroppsbilderna på sina böcker, om ni vet vad jag menar. Alltså hon har ju den grejen också som är lite mer, men sen så har hon liksom här, nej men nu ska vi ta en klassiker här, det ska vara. För jag tror att Flower Cinetic, det är inga övernaturliga inslag alls. Men det är en romance. Oklart. Eftersom du sa att den är harlig kvinna. Idag så skulle det här, alltså, det var en ohälsosam relation då. Det är definitivt en ohälsosam relation med dagens ögon mått mätt också. Mm. Och om du inte, om du inte gillar rapist så ska du inte läsa. Nej. Och framförallt inte om barn inblandade. Nu vet jag inte om det kanske är mot barn, men det jag uppfattar ändå liksom är ju... Inte på det sättet. Nej, men alltså, att det ändå... vissa som böcker... någon form av abuse. Jag kan ju tycka upplevelser i allmänhet är intressant. Det är ju lite som när vi läste The Story of O. Absolut. Jag har inte läst heller, men... värdelös bok. jag klarar inte av att läsa klart den. Jag är nöjd över att jag läst klart den, för alltså, så att det är en upplevelse att ha läst den. Jag kanske inte gillade den, men jag kan tänka mig att det kanske är samma sak. Jag får samma vibbar av den här, att det kommer vara en resa, en upplevelse, och man kanske tar med sig någonting av att ha läst den. Men det kanske inte är en bra bok som man tycker om. Det är inte mysläsning liksom. Nej. Mysrysare. Det är inte Legends and Lattes. Nej. Nej. Oj. Nej, men då så. Ja. Vi får se hur många som dyker upp nästa månad. Precis. Ja. Ja. Men tack för idag. Ja. Tack själv. Och, tack för den här mycket, mycket bra boken, Kerstin. Bra. Hej.